ska bli prima konjak. Ska du göra redigt brännvis? Hon kan höra det. Kan höra vad då? Jaså, nu syps hemnitt på blanka förmiddagen. Nej, då, vi tog bara en liten välkomsthut, jag och Ola. Ja, välkommen hem, Nils Erik. Tack. Ja, det är inte det med Matilda, om du är så sugen. Gör dig inte rolig, Nils Erik. Har du sett mig dricka sprit någon gång? Nej, men hon smygpimplar lättika så sur som hon är. Sa du något, Ola? Nej. Ja. Ja. Jag sa att jag ska köpa hem ättika. Här är myror. Ja, ättika ska ju vara bra till myror. Och gurka. Nej, jag får in och fortsätta med Peters att tafflan. Tack för välfungnaden, Nils-Erik. Jag har ingen osmak. Jag gör mig det, Matilda. Va? Sa du någonting, Matilda? Nej. Det var konstigt, jag tyckte det osa bränt. Hyran! Ja. Hur gick det för dig?